människokännare. Tänk vad olika ansikten kan förtälja mycket och visa på saker om en människas tillstånd. Det är bara att läsa utantill med en känsla av förståelse och en gnutt ömhet. På så vis så kan man ju hjälpa och känna förståelse för alla människor. Det vare sig religion, hudfärg, ålder, man eller kvinna, tjock eller smal, lång eller kort, dum eller smart, ung eller gammal. Det spelar ju ingen roll. Kan du tolka spåren, uttrycken och fårorna likt en öppen bok ifrån en annan persons inre som ger spår och uttryck i ansiktet och ta emot och vara öppen i din själ och hjärta? Ja, då vet du. Då vet du att du kan vara en bra medmänniska till den som verkligen behöver det. Alla behöver vi harmoni, välbefinnande och kärlek.